Ja, då ska vi se. Nu är vi uppe i djungeln. Fan, Tommy, det här skulle du varit med på. Helvete, det här har du inte sett. De håller på att bygga en kyrka. Men de har liksom kommit, nu håller de på och bär iväg med bambu som de precis har huggit ner. Och då gäller det till att välja rätta. Det där vet ju du, du har jobbat med bambu förut. Så att det är, kommer en moppe. Men jävligt trevliga människor här, det är det. Men det är alltså de, alla jobbar inom kyrkan, baptistkyrkan och det, så att så blir det ju liksom, ja, vad ska man säga, ja, till och med kossorna är snälla här. Så att, och jävligt trevliga. Man bor, äter frukost, bjuder dem på, man bor gratis och allting. Jävligt bra faktiskt. Att, inget dumt ställe det här.